Ja, men välkomna till Decibel TV och våran specialgäst ikväll, idag. Nej, nu vill titta. Nu är han här i alla fall. Ja. Janne Lunkan Lundqvist. Välkommen. Och du är ju känd rockprofil som har för många känt som skivbolagschef och så vidare under många, många år. Men idag är du här i egenskap av din nuvarande yrkesroll, nämligen representant i Sverige för Wacken Metal Battle. Mm. Tusen tack. Hur kom det sig att du blev... Du åker ju och kollar på Wacken. Bevisligen har du varit där några år. Wackenfestivalen, alltså det är det världens näst största hårdrockfestival, va? Ja, det är ju världens största. Största, ja. Största, och den startade 1990 och då var det 800 besökare. Okay. Två fantastiska som fortfarande leder festivalen och nu är det världens största sedan många, många år. Hur många innebär det? 75 000 och alla tre dagars biljetter, så att det är liksom... Hyfsat. Ja. Där ser man. Och det är, hur många scener har de nu? Åtta tror jag. Ja. Tre riktigt stora och sen har de två jättestora också och sen har de typ mellanscener. Mm. Och inomhus också då. Så att, det är ju naturligtvis drömmen för många, både försöka etablerade artister, men är man en osignad artist, att få spela på Wacken, det låter ju, alltså det låter ju som inte verklighet. Nej. Men den här mannen, han kan faktiskt göra sådana fantasier till verklighet. För Wacken Metal Battle Sweden, som också då, det är alltså en tävling, Wacken Metal Battle, som går i hur många länder nu? 30 länder varje givet år. Okay. Som i år är det exempelvis Karibien och det är södra Afrika, inte bara Sydafrika utan ja, Mozambik och det tillkommer hela det. Länder hela tiden och där tävlar då inhemska band om en slott, förlåt musikerlingo, alltså en plats att spela en tid att få spela på Wacken Open Air. Ja, på det är två scener då som är två av de absolut största där på plats som banden får spela på. Vad det är? Och då är det en branschjury med bestående av 40-50 pers då från hela världen som bedömer dem. Så du är då här i Sverige den som håller på med det och jag har faktiskt varit juryordförande här. Och även i år. Och även i år är det. Precis. Vilken händelse. Ja. Det är ju hur kul som helst. Det är verkligen en fantastisk upplevelse. Men hur kom det så att du började med det här? Ja, jag fick frågan hösten 2009. Det var ett management band som heter Degraded. Jag kom i kontakt med Wacken. Folket. Och då frågade de om jag ville dra igång tävling i Sverige. Som hade funnits några år innan i andra länder också. Så att, ja, från 2010 så har jag kört tävlingen här. Då. Och det bara växer och växer för det varje växer, år. Växer, ja. Och nu är lördagen 25 det första deltävlingen som är i Stockholm. Då. Mm. Och förra året så hade jag ju sällskap då och gjorde såklart av inte helt okända namn. Filippa Nessil, Thunder Mother, Linnea Wikström som nu också ingår i Thunder Mother och Chris Laney från Pretty Maids och så vidare. Mm. Så det är ju, vi får se vilka det blir i år, men det är jättekul. Men vad är det, vad söker man? Vad skulle du, om nu ett band vill ställa upp i det här, och inte då i år, men bara tänkte jag på nästa år. Vad kan du tipsa dem om? Du har ändå varit med så länge. Ja, jag tycker att man ska vara, man ska ha ett eget uttryck, självklart. Och vad är det för en det är liksom att beröra publiken. Det är liksom, det är inte värre än så. Och sen ska man vara proffs i stort och smått. Liksom att liksom ha en Facebook-sida och en hemsida och allt det där som ser bra ut. Lätt att hitta. Och kunna bli taggad på Instagram och så vidare. Ja, visst. Jag tror också att
2022 då, då jag som sagt var med i juryn, så vad vi alla i juryn gick igång på då, det var också det här med framträdandet. Där känner jag ibland att vi svenskar, vi är lite dämpade. Mm. Att det är inte, man kanske inte liksom kör den här wow, amerikanska stilen eller någonting. Mm. Men det var ju det vi skickade iväg sen till backen. Ja, det, wow. Det gick ju bra för dem. Ja. De vann inte, det var ett band i Japan som vann. Men, Overthrown hette förra året. Hette de, precis. Men de har ju kört vidare och nu får de ju spela på Sweden Rock i sommar. Okay. Så att det är liksom det... ja. Att vara med i tävling ger självförtroende, ska jag väl säga. Att man vill och orkar gå vidare. Men alltså, om man är med i tävlingen och vinner tävlingen här i Sverige, det är inte hugget i sten att man får lira på vacken då? Eller? Jo, det är så. Ja, okay. Då får man spela, då är det 30 band. Ja. Så det är varje givet år så är det 30 band som är med i världsfinalen. Och det kan vara ett givet land, som vi säger Kina, det kan vara ett territorium som Centralamerika, eller som i år i Karibien som är 7-8 länder som liksom... Ja. Har utsett en ett vinnande band. Och då får man på två av de absolut största scenerna. Dessutom, de kör liksom inte in det vinnande bandet i ett litet tält där det inte går att andas. Jättestort, det kan vara liksom 15 000 i publiken. Så att det är liksom, för att spela 200 pers i Sverige så blir det typ. Och det kanske också... Jag tror att det kanske är det man tänker på som vi som har varit med ett tag, vi som är 20 plus, har jobbat ett tag i branschen. Just det här med scenuttrycket. Kommer man in på en sån stor scen, jag minns exakt hur det var första gången. Bara, okej, det här, man har stått på något som var stort som ett köksbord innan. Och det var vad jag kände förra året när vi röstade fram Overthrown, att så här, de här kommer att fylla upp den här scenen. Inga problem. Nej. De kommer att få kontakt med publiken, vilket är mycket svårare när de är väldigt långt bort. Ja, ja. För då ser man inte så många, utan man får ju mest fästa blicken och showa för liksom, långt bort i fjärran. De som sitter vid mixerbordet. Det är så närsyn, så de ser aldrig, men man känner ju dem oftast. Man har ju mutat dem innan. Ja, precis. Vad tror du? Vad tror du man behöver tänka på från att gå från den här lilla liksom, replokalen och kanske knappt ha lirat ute någonting till och hur tar man sig det där, hur tar man sig an den här stora scenen och 15 000 i publiken? Jag brukar tipsa banden att bygga upp en sån stor scen. Mm. Vi har ju måtten att i replokalen eller på en handbollshall eller whatever, så stor scen har vi att gå på. Så att de lär sig att liksom inte bara stå där liksom i en klubb utan förstå att utnyttja det hela. Mm. Liksom. För det, man kan känna sig ensam där på den här stora scenen när man står i mitten. Ja, men man du måste kunna ta plats. Precis. Exakt. Om banden tenderar att redan under så här delfinalen i Sverige stå i klunga, det kommer inte att funka. Nej. Tyvärr. Och lära sig att gå ut i publiken om man nu är bra på det. Liksom klättra över kravallstaket och kanske gå ut till och med. Fast man inte får det så gör man det i alla fall. Det är mentalt kanske. Mentalt, ja. Skit väl en hårdrockare.
om man då går tillbaka till den här stora vackra på den här festivalen, världens största, inte näst största som jag sa, utan största är det faktiskt numera. Vad är din mest minnesvärda upplevelse där? Bästa eller sämsta? Och du, vi ska ju faktiskt säga, nu tänker man så här, skivbolagsdirektör och manager, han har ju naturligtvis tagit bästa sviterna och haft väldigt plush. Nej, nej. Lunkan, han vill ha the full experience. Så han har då tältat. Oh. Ja, alltså. I lera. Alltså för mig är det tälta i lera. Det är ju som att... Nej, det finns ju inte. Jag har aldrig gjort. Jag har ju tältat alla år utom det senaste. Då bodde jag på hotell i Hamburg då. Men i lera. Mm. Och det var något år. Då var det något sådant här ljudföretag som... körde sin utrustning till klockan 5 på morgonen, och det var ju precis alls bredvid mig, så att till slut svimmade jag av utmattningen och kunde sova 3 timmar innan det var dags för jordarbete igen. Jag skäms när jag säger att så här, när jag kom på Fyrstjärnigt hotell sist jag var ute en sväng här, då tyckte jag det var som att tälta ungefär, men du är väldigt tålig. Jag blir nästan hardcore. Lite orolig när jag har sett bilderna. Det är ju inte så att du har så här stora partytältet heller. Nej, du släpar inte för mycket. Det är sådana här man köper på Lidl för 200 spänn. Liksom, tvåmannatält. Ja. Så brer jag ut mig i det. Liksom. Varför, man får bara kasta bort den när man kommer hem då, för det är så fullt av lera och öl. Ja, det första hade jag, tror jag, 8 år. Oh! Men så orkade jag liksom inte sista gången att nej fan, det får ju vara kvar. Ja, för du kommer ju tillbaka nästa år. Då står vi färdigt uppbyggt. Ja, precis. Ja, du får en lite, snart får du en liten plakett där. Lunkans place. Man kan faktiskt skaffa en sån plakett. Kostar väl 500 euro. Så har man liksom Hall of Fame i någon mur i staden. Okay. Eller byn, vacken. Mm. Så att jag funderar på liksom att göra mitt legacy. Att där står det Lunkan. Såklart! Om man säger, vad gäller musikaliska upplevelser på Wacken Open Air, om du tänker tillbaka, har du sett något band på en mindre scen eller på en dålig tidslott, men tänkt så här, ah, det här kommer bli skitstort, och så blev det det också. Jag har haft kompisar till exempel, har haft Rammstein som förband och bara, ah, det var skitkonstigt, det var jävligt bra, det går nog bra. Mm. Och, kanske. Hyfsat bra. Ja. Ja, men egentligen det var väl första året på Wacken 2010 när jag satt i juryn, och ett tävlande band, det var ju ett band från Finland, jag är halvfinne, så det var liksom extra kul, och de var jäkligt bra tyckte jag, så jag hade dem som etta, det var Battle Beast. Mm. Och de vann faktiskt i slutändan också. Och sen var den stora prisutdelningen då i prästtältet och massa adrenalin i luften. Och så sa de, ja, vinnande band är Battle Beast. Och alla jublade. Men då var inte de där. Då var de på väg till flygplatsen, för de hade varit dåligt informerade. Och nu är de jättestora. Ja, jag såg dem på Sweden Rock 2018 tror jag, och intervjuar dem också i den podd som jag hade då. Cool, det är en tjej som sjunger, det gillar man ju. Forever.
Och vad gäller sådana stora etablerade band som då spelar mainstage jättesent på kvällen. Mm. Har det varit något som du har blivit besviken på? Musikaliskt eller att de bara varit rövhattar backstage eller någonting? Ja, kanske. Nu tyckte jag väl att Judas Priest nu senast var lite trötta. Liksom. Det var... Nej, Judas Priest är aldrig trötta! Lite trötta. Nej! Jag har sett dem när de inte var trötta, men den här gången tyckte jag var lite, det var liksom långt mellan låtarna och okay. Lamt mellan snack. Och... Kanske var lite trötta. Ja, de var trötta. Alltså, inte trötta så, jag menar bara att de behöver återhämta sig. Nej, rör inte min Rob Halford. Tack! Annars älskar jag det bandet, men... Har väl följt den från typ andra plattan i alla fall. Ja, okej. Okay. Ja, men bäst i förra året då. Mm. 2022 var ju, tycker jag, det var ju stora band där. Det var ju liksom Slipknot och... men allra bäst var ju svenska Arch Enemy, tycker jag. Mm. Som var helt fantastiskt bra. Och då var jag ju i publiken också med rullator och hela balletten. Så att det var... jäkligt mäktigt och liksom mitt i smeten. Och där spelar de in sin video också, okay. The Butcher, i den vevan. Så att det slår ett slag för female fronted metal helt enkelt. Verkligen, ja. Vi får se vad Metal Battle bjuder på i år och även nästa år. Jag hoppas verkligen att någon av alla er som tittar nu, att ni söker till det här nästa år. Vi är ganska snälla, både Lunkan och jag. Absolut. Hårda, rättvisa, men väldigt snälla. Ja, precis. Precis. Hårda och rättvisa. Ja. Det är bra. Stort tack för att du kom hit. Ja, verkligen. Tack själva. Vi säger som vanligt, horns up and pants down.